Nu är det dags! Är du bättre än Gloten på att vara smart i nyllet? Det ska vi få se nu Mina ja. vänner, chatten Vi ska spela Kahoot Och vi kommer få svar på en gång för alla Vem kan mest om saker och ting? Är det ni? Eller är det jag? Säg hej till YouTube om ni är sugna för det här kommer vi göra YouTube-video på Så, nu gör vi en ny här Helt rätt Om jag får välja era namn Så Karina Raut, vem är det? Sitter Darwin och lurkar i... World war 2 ska man ha lärt sig om i skolan i alla fall, vi får se hur det går om det här. Alright! Om, om ni vill ha egen Kahoot musik, så gör ni så här, va. Och så klickar ni på den här. Jag bjuder på den tutorialen för er allihopa HÖRNI! 36 spelare inne Nu är det dags att köra Kahoot World War 2 Andra världskriget Det här borde man ha lärt sig om i skolan Nu får vi se om vi gamla gubbar, alltså jag och Timmy Har, behåll... okay. <laughs> har behållit Okej, jag har behållt kunskapen från skolan Eller om alla ni kids plus Nucke här Har koll På den ni nyss har lärt er Alright, let's go! World war 2, det kommer att vara på engelska det här då, ska jag översätta? Nej the... fan ni, det här klarar ni av. Aj. Ni klarar. <laughs> What is not a characteristic of fascism? There is a strict obedience to the leader, every individual has rights, there is only one political party, the state is Supreme. Uh, jag tar den. Ja! Jag tror jag hade rätt. Fucking helvete, jag <laughs> svarade ju rätt! Jag är på fjortonde plats! Jag får bli vår testfrån här. Which country was not a part of the allied powers? England, United States, Germany, Russia. The allied powers? Vilka var... Vilka var alliansen då? Jag tror jag hade fel. Ja! Jag är så jävla dum i huvudet. Klart det var tyskare Johan Brand. Ledning. Fuck! which country was not a part of the Axis powers? Yes! Which country did Germany invade to start World War II? Russia, England, France, Poland. Aye, man. had What happened on December the seventh, the seventh of December, nineteen forty-one? Japan invaded China. The allies invaded North Africa. The Japanese bombed Pearl Harbor. Germany invaded Poland. You know what Den låter Uh, Japanerna var ju väl första världskriget Nej Nej Ser du hur mycket koll jag har? Vilket koncentrationsläger var the deaths of over one million people? Auschwitz, Dacia, Treblinka eller Warsaw Arbetet leder till frihet Auschwitz såklart! Det kändaste lägret Förutom min bas på DC-servern Hellström fortsätter att köra på första plats Nucke upp på tredje plats, Olympisk på andra plats Hellström stabil första plats fortfarande Och jag är på femte plats, yes! How many soldiers and civilians died during world, world war 2? What? Det var sista frågan hörni! Här har vi då vårt podium för world war 2 Nucke tredje plats, grattis! Andra plats, Olympisk! Och första plats, vem blir det? Jo, det är Hellström! Allas våran göteborgare Håkan! Och jag på fjärde plats, Peppe Q på femte plats. Bra jäm... Bra, bra jämpat! Bra kämpat hörni allihopa! Vi hittar en till! Det här var kul. Finns det någon som är... typ Twitch? Twitch emotes! Youtubers and Twitch. Uh, Hörde jag Twitch emotes? Vill ni köra där? Chatta. Nu kör vi! Twitch EMOTES! Jaha, oh, oh nej. Delay is gonna get you. Maybe. What emote is this? Yes. Kappa HD, oh, kappa yes. caps, kappa. Jag har mitt svar inlåst. Kappa! Och nu måste vi ju testa så den funkar också chatten. <laughs> Nästa fråga, <laughs> what emot is this? Är man, man kan ju spamma dem i, i, i chatten för att se Peppe, Peppe bad, Feels bad man, Peppe sad Oh no, Vad Pp sad Emote only mode. <laughs> Vänta, vi har fortfarande bara sub, vi har sub, sorry! Så! Här sitter jag! Det <laughs> var Feels bad man vi har haft sorry vi har vi har haft bara sub only mode, jag ber så hemskt mycket ursäkt ursäkt chatten, jag glömde bort att stänga av det Welcome back everybody! Skriv om ni inte kommer med! Så jävla oschysst ok. Hej alla icke-subs! Vad kul att se er! Jag har saknat er, jag undrar vad fan, vad gör ni? Tänkte jag Alright, nu fortsätter vi Fråga 10, what emote is this? lul Lul lulv eller wide mouth? Omega lul People cheating, man får använda chatten för att, för att testa sen. jag lovar Ska se om det händer någonting i topp femman här Nej, jag är fortfarande först på fjärde plats här August har hållit första platsen sen första frågan men det är tätt Dansken är nära Och sen en till dansk därefter också Jagar av danskarna What emote is this? E-Z E-S e e Nej! Jag har ingen aning, jag har aldrig använt den Jag vet vad det är, jag, jag tog Easy Det ska vara EZ, alltså Easy Det är som när jag skriver easy clap Monka S Det här är sånt som inte jag kunde för ett år sedan typ August! Och <laughs> inzoomad <laughs> Nej, det är Monka, monka Wide där. Vad Vadå Wide? W lär väl stå för Wide Right? Nej, <laughs> ja, men chatten, lyssna på mig jag, jag hade kunnat säga V, Men nu sa jag Wide. För att det är ett W som jag antar står för Wide! Alla såna emot som är så här inzoomade Är ju, vad står det för då? Vad står W för? Om ni säger att jag har fel Då måste ni ha ett alternativ Det är ingen som ger mig något så här. det står för det här Ni säger bara att det inte står för 'Wide' How do you know? Ni, ni har inga alternativ, jag har rätt Jag har rätt Nästa fråga! Po wow. Oh my god Get rid! Sensor the stream Illegal content Illegal content Åh. <laughs> <laughs> kan inte sora, kan inte upp dem. Pog Pog Champ Champ. Fråga 14. Två frågor kvar. What do is this? Pepper Jam, Pepper Dance, pepper pepper Music. Jag vet inte. Exakt avskrutt Pepper Jam, men det finns såklart bättre jams Om vi ger till musik i min, i min stream Så är det catjam, D eller Adam jammer vi använder Och inga andra, okej? Okay? Om vi ger till musik så är det de tre vi har Next! Jag gick om nucke! Sista frågan! What's this fun? Vad är det för... Vad är det för nylle? Som gör en quiz och typ såhär tvingar folk att ha kul Och en jättedålig sista fråga! Blö! Blö! Yes! Easy clap! Grattis August! Vi kör en till! Alla får med! Spel! Det här har 4,3 miljoner plays Vi kör Minecraft! Minecraft! Jag höll på att säga Minecraft Minecraft! Let's go, chat. Forget. What is the least best armor? Iron, diamond, gold, or leather. Break <laughs> of armor in Minecraft, P. <laughs> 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 Who developed Minecraft? Productors, Moyang, World Wildlife Fund? Robild. Idiot. What? Vem skapar Minecraft? Proceeds to show who created Minecraft? Blir <laughs> Fråga 6! How do you make a cake? Peanut oh. butter and chocolate One egg three milk two sugar and three wheat Chocolate and marshmallows Frosting one cherry and batter What? Om man någonsin har öppnat Minecraft Så ska man svara rätt på den här frågan Det finns Ingen jordnötssmör och ingen choklad i Minecraft Can creepers climb ladders? Så, so, maybe, no, yes. Wait, what? What? They can? <laughs> They can? Aldrig, aldrig, jag spelar Minecraft spelat Minecraft en fucking 10! Aldrig sett en creeper klättra på en stege! Alltså. How to make another portal? 120 obsidian, no flint and steel. 12 obsidian and light with flint and steel. <laughs> OBSIDINE! <laughs> <laughs> Vad är det för unge som fick ledig Sjukan sig från skolan, förskoleklass! För att göra det här! Ajajaj oj, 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 chatten! What armor does a noob use? I DON'T FUCKING KNOW! Hur ska man nu röstade jag, lyssna här! Nu röstade jag gold, okej? Okay? Men om man inte har gold på sig någon del i nether då får man stryk av Pigglins! Snorunge! Båda var rätt! Jag blir tiltad! Järnkontoret stänger ner. Jag blir galen. Ja, oh, jag åker av topp 5, det förtjänar jag. Tretton How do you make a bacon? Jag vet jag faktiskt inte. Det är ingen glas i alla fall. 3 obsidian, 5 glass and one nether star, one obsidian, 3 nether star, 56 six glass <laughs> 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 Båda alternativ var <och> glas <laughs> och jag fattar inget glas i alla fall. Sista frågan! Snart är tortyren över chatten. Jag vill inte se vem som vinner How many biomes are there? Får vi tänka tillbaka några år här också? Oh. Pictures of biomes. Det är fem på bilden Men här var det några fler Nej. Ja, sjutton Två hade rätt på den Oj Podium! För världens sämsta Kahoot Grattis till Tredje plats. Hellström! Andra plats. Och första plats. Så är det August! Sin andra vinst för dagen Grattis August Hellström, han vann den första kommer kom andra plats nu. Olympis har varit på podium nästan tre gånger alla tre. Jag vet faktiskt inte. Tack för att ni deltog chatten, det var väldigt eh, intressant. Uh, och jag tror att vi faktiskt kan konstatera att ni har vunnit över mig. Jag kom inte först en enda gång. Även att jag hade övertag med... Uh, uh, delayen. Så, uh, ja, vi kan väl uh, konstatera då antar jag <coughs> att uh, ni är bättre än Gloten Ni är smartare än mig, jag antar jag, liksom så Ni som har kollat på Youtube! Tack för att ni kollade på den här videon! Lämna en kommentar, släng en tumme upp och prenumerera på kanalen så ses vi i nästa video, eller nästa stream! Ta hand om er! Och hej! That's how we make a video går med och längre 25 1